när man planerar för sina pengar så att inkomst och utgift stämmer. Budget! Om man är petnoga med små saker som är oviktiga för dig och mig. Byråkrati! Låter grönsaker och potäter som man äter få vara i fred för gifter. Biodynamiskt! Som om jag inte skulle kunna så enkla saker, jag bara frågar. Kom och skriv mig det på näsan. Kom och skriv mig det på näsan. Kom och skriv mig det på näsan. Den som vågar. Ja. Yeah.